panik. Men sen så hittade vi oss. Och så satt vi där på typ, det finns någon trappor till någonting. Så satt vi där i lugn och ro. Och liksom bara satt där. Det var så nice. Alltså det är synd att man som sagt inte bytte det typ. Så att vi kunde haft kontakt ny. För då hade vi kanske varit asbra kompisar. Who knows. Så det är lite synd. Men som jag säger, if it's meant to be, it's gonna happen again. Ni bara såhär. Okej. Nej, ingen vill säga vad ni ska göra idag då. Okej. Okay. Nu ser jag jättebred ut. Nu sminkar jag mig. Men det kommer bli bra sen. Oj. Problemet är så jäkla runt i hela ansiktet. Så jag har ju liksom ingen kontur. Det är det som jag vill. Så här ser lite kontur där. Det ska också lätt. Här. Så nu ser jag. Oj. Jag ska till skolan. Nice. Har ni bara, eller vad är det, torsdag? Hur ser schemat ut idag? När slutar ni? Och när börjar ni? Jag tycker sånt är så intressant. Det passar så skaffligt liv. Nu är 8. Alltså har du långt till skolan? Eller alltså du måste du liksom säga, när går du till skolan? För att jag vet, alltså vissa, jag hade ju så här att jag hade inte så långt till skolan. Men i och med att på vägen hem så tog det lång tid för mig att komma hem för att jag var sist på. På morgon var jag dock sist. Vad blev jag? Sist. Upphämtad. Så att det var jättenice. Nej, jag är sist upphämtad så jag behöver inte gå upp så tidigt. Jag vet någon sa det, men jag är ändå väldigt flattered för att tänk att jag ser ut som Megan Fox ändå. Jag tycker att jag ser ut som henne. Inte, alltså inte som wish-version, men någon tycker det, och då betyder det att jag har something look-alike även om jag är från Wish, så ja. Tjena, hur läget? Hur gammal är du? Jag är 04. Så jag är 19 och ska fylla 20. Och hallå, alltså jag har ingen aning vad jag ska göra på min 20-års. Min 20-års. Alltså vad jag liksom ska göra med mina kompisar. Jag tänkte så här, ska vi köra en nice lunch typ? Sen bara så här, nej. För jag tar det. Ska vi ut och äta sen gå ut? I don't know. Sen så, då måste jag göra det på lördag. Problemet är att vi har varit i Göteborg på, alltså vi stannar över till Göteborg till dagen efter. Ska jag beställa hem någonting färdigt? Alltså jag bara säger, I don't know. I don't know. Eller så gör jag bara en enkel pasta. Det kan jag också göra. Så ge oss ut. Men då måste liksom, jag vet inte. Tack för att ni följer. Så jag vet inte. Mamma, du gör inte bränna den här, du bränna ner. Eller röd. Röd. Jag är rädd, kolla. Alltså jag tycker sånt här är satisfying. Här är jag dock inte så röd. Det är bara att jag ser rädd ut. Jag vet inte, alltså jag är ju röd på baksidan rygg. Det är där jag är rädd. Rosa röd, det rimmar. Wow. Men gud, jag ska. Har du spiral? Nej, det har jag inte. När var sista gången jag reste till norra Sverige? Oj. Det var ju när vi var och åkte skidor. Och då var vi inte norra, norra Sverige. Vi var ju typ lite över södra. Eller i mitten av Sverige. Kan man väl säga. Vi tar lite glow. Because I like when it's glowing. Eller vill jag ha glow idag? Nej, alltså ska vi köra utan elf faktiskt idag. Det viktigaste är att jag får slut på mina armar. Så det var typ då. Min kompis, jag har dock en kompis från Norrland. Som, hon bor i Norrland. Alltså hon bor så långt upp. Alltså så här, vi är liksom 16 timmar ifrån varandra. När vi är liksom på olika platser. Eller när jag är i Skåneland och hon är där. Hon är så långt bort. Okej. Ska jag livea medan jag... Nej. What the fuck? Gör du vad du själv vill. Vänta. Ja. Sen så... Jag hann inte köpa snackarmand igår för att...
som sagt, det blev alldeles för sent så butiken hade stängt. Men jag ska försöka köpa dem idag och då kommer det in lite en hal om ni vill. Det kommer kanske mer jag köper, men jag vet inte. Jag bor i Sjölsvik, inte helt nära. Ja, det är en kompis från Boden. Oj. Jag tyckte jag ville ha... Säkert. Alltså jag är så typ... På, eller alltså grejen är så här. Är du nöjd med att du valde tyska? För grejen var, jag valde spanska. Och jag kände lite så här, varför valde jag spanska? Alltså så här, why? Jag ville så gärna ha franska nu i efterhand. När jag tänkte efter. För att det är så fint. Och det är så liksom... Nice typ att kunna. Men... Nej. Och sen blev vi ju vår... Spanska är typ misslyckad. Så vi började med att vi hade... jag bor på Östermalm i Stockholm. Nice. För det började med att... Vad heter det? Att vi hade en jättebra lärare. Alltså hon var så här liksom... Hon förstod vilken nivå vi var. Eller alltså som sagt, nybörjarnivå. Att vi var där. Och så började det långsamt lära upp. Sen så, och hon pluggade dock samtidigt för att utbilda sig. Så hon gjorde det i samband. Sen så blev det för mycket så hon var tvungen att sluta. Eller inte sluta. Men hon, då fick vi vikarie som en hockeyspelare. Som typ hade tagit studenten 2 år tidigare. Han kunde nada. Han lärde oss allt fel. Vi hade jättetrevligt. Han var jättenice. Men som sagt. Vi lärde oss samtidigt jack shit. Sen kom vår spanjor. Hon pratade bara spanska. Och vi bara såhär. Alltså no comprende. Alltså por favor. Mucho despacio. Alltså nej men alltså, det var liksom så dåligt. Yo, gamer, hur läget? Nej men alltså det var så inte på vår nivå. Och vi bara så försökte förklara, vi bara vi har inte haft spanska innan. Men ja, det är ganska enkelt. Och de som har spanska har typ massa på. Stackare. Sen så var det också innan, grejen var jag var osäker på om jag skulle välja spanska. Så att jag var stod mellan spanska och franska. Och grejen var, sen så när vi hade den här... Tack för att du följer Elektra. När vi hade den här, alltså så här, för vi fick alltid så här introduktion. Så att då var det alla från de olika grupperna kom. Och då kom hon som svenska. Då hade de haft en annan där också. Hon hade en visselpipa. Så pratade man för mycket. Så bara visslade med den jävla visselpipan. Och alla var så rädda. Alltså det här var vi. Alltså vi gick i liksom sexan. Så vi var fortfarande barnsliga. Hon bara, ska det här funka? Så ska vi bara. Det var lite kul dock. Men ja. Bara en fråga. Har ni något? Privat lärare, ni måste... Vänta, va? Jag fattar inte alls. Gör om frågan, eller... Kan du omformulera frågan, för jag vet inte om jag fattar riktigt. Menar du att, alltså... Fick du att jag delade en live med dig, eller va? För jag har nog inte delat live med någon, har jag för mig. Jag har i alla fall inte tryckt att dela, så jag vet inte hur detta riktigt funkar. Så det kan vara så att jag har råkat göra det, men... Jag vet inte. I alla fall, jag använder som sagt, nu har jag bara använt den här i färgen mink. Som ni ser där om ni vill se. Oj, ni ser typ inte. I mink contourstick. Den har jag använt. Så den kör jag liksom... Där på kontorställen här. Näsan. Just det, vi ska göra där också. Och näsan gör jag bara för att få lite mer definition. Tack för att ni delar liven. Nej, hon menar jag. Jaha. Jaha, skaffat liv. Jag bara. Nej, men jag tycker detta är jättekul. Jag är så jävla trög. Och sen så, jag säger inte något privat här. Alltså jag menar, jag hade kunnat... Vad är det med prat? Jag är tillbaka, guys. Vackert, tack så jättemycket. Alltså jag menar så, vad fan. Livet är redan typ privat. Alltså grejen, alla kan hitta mig på typ sociala medier. I don't know. Alltså så här, man kan hitta folk överallt. Det är helt sjukt. Alltså jag tänker att vi har egentligen inget privatliv. Alltså jag hade kunnat söka upp vem som helst på den här liven. Det låter typ creepy, men jag fattar. Alltså vi har liksom inget privatliv längre. Alltså det är som min pappa. Alltså min pappa har inga sociala vänner någonstans. Men ändå går han hitta. Alltså ni fattar. Jag tycker det är konstigt att säga så av henne. För jag tycker det är super...
Nej, alltså jag behöver inte. Jag har inget liv typ. I alla fall inte nu. Alltså jag menar, vad ska jag göra 7 på morgonen när jag är på semester, alla andra sover? Ska jag sitta där för mig själv på rummet och typ scrolla igenom TikTok? Då har jag inte heller något liv. Alltså så. Ja, jag kan gå ner och bada i poolen, men vi får inte vara i poolområdet förrän det här vissa tider. Jag trodde jag har med rengöring och sånt. Och det är liksom inte så pass varmt så att jag vill bada än. Jag kan gå till stranden, ja, men det finns ingenting öppet. Jag kan ligga på stranden, men jag vill inte bada för det är fortfarande för kallt. Ni fattar, alltså det är sånt där. Det är jag. Welcome back. Så, alltså jag vill typ upp, alltså så att man ser mina liksom poppa ögon, men jag tror inte jag har med mig något så jag kan göra det. Jag hade behövt ha lite ljus. Kan vi prata om sköldpaddor som förut? Just det, det är du! Det kan jag vara i det. Alltså du, man får prata om vad man vill, sen så kanske jag inte svarar på allt. Nej, men... alltså jag ska säga, det är fett. Detta har ingenting med det att göra. Eller jag fick det lite för att vi pratade om sköldpaddor. I alla fall. Alltså jag har ju snorklat nu typ 2 dagar på raken. Och alltså det är så jäkla nice. Alltså det finns så mycket fiskar och det är så coolt att se. Och det finns typ ett lite såhär typ... inte, alltså det är inget nice korallrev. Det är inte så som om man söker på korallrev så är det så här wow. Men...